bra där. Psst. Tuk, tuk. Fokusera. Hit med skalet. Såja, kompis. Från skaparna av Bajana och Frost. Hela mitt liv har jag tränat för att bli drakkristallens väktare. Men den här världen har förändrats. Och människorna är splittrade. För att återställa freden måste jag hitta den sista draken. Mitt namn är Raya. Raya och den sista draken. Du börjar bli lite för stor för det här, hörru. Kommer snart på bio.